Tjenare alla barn, höll jag på att säga. Ja, tjenare. Jag är här med Smarafan igen. Och vi tänkte spela lite mer Battlefield för er. Yes, och som ni kan se så ja. Kör vi Rush. Ja, det kanske de inte kan se. Fast det borde de se. Men eller, det... ja. Vi kör alltså på Savod 311 heter mappen. Ja. Vi tänkte göra väldigt bra ifrån oss den här gången. Yes, yes. Så ja, Manly Lars och det är Alfred. Om ni har varit på min kanal förut så känner ni säkert igen honom. Fick vi han? Nej, han bara exploderade lite. Jag bara, okej. Shit, hoppa ut. Jag dog. Stopp mig fort, vänta jag kanske kan röra dig, vänta. Kan du? Ja, du är medic. Ja. Jäkla gutt. Sådär. Bra grabben. Shit, han skjuter på mig. Jag dog igen. Nej, jag dog jag med. Okej. Kanske och inte ska gå på tanken det första vi gör nu. Shh, you don't know shit. Ja, det laggar lite nu. Jag vet inte, det är kanske bara det jag. Jag vet inte. Det är nog bara det. Jag spar... Ah, vänta. Alfred är där. Så ska vi spara på han, eller? Ja, jag sparar på han. Han är ju i objektivet här, så det är lugnt. Typ. Shit. Oh, yeah. RPG-slopare den. Här får han lite... Nej, så jag är inte med. Det kan jag göra. Lol. Lite health, men sen gick inte. Oh, shit. Ja, vi sprängde, verkar nice. Som. Vi är redan okay. På andra objektivet, men det... Eller andra bomberplatserna, men... Ja. Shit, det är en här som behöver revivas, men han är så långt uppe, så jag vet inte. Yes. shit, det är asmånga. Sprängs. Så jag kan använda den här målsökande skiten och så jag kan ta han. Gör det. Sköt igen, jag har gått ner ett träd. Okej, jag kommer till dig nu, typ. Ja, jag hoppar in i den här bilen här och kör den. Shit, är det bara två objektiv kvar? Ja. Det blir en kort video här. Nej, jag skämtar bara. Nej, men vi kan fortsätta sen. Ja, visst. Vi kan köra lite mer sen. Yes. Jag vet inte om Alfred ska hoppa in, eller? Han kan hoppa in. Okej, gött. Nej, jag har kört fel håll. Lol. Wait. Lol. Åh. Åh, shit. Det står den där. Va? Va? Jag kan inte... Jag hoppar ur och skjuter på. Okej. Ah, jag fick en hitmark. Shit, är det? Det var två ute. Lol, tre ute. Eller va? Ja, det kanske är du då. Jag vet inte. Ja, det är jag som är där. Okay. Ja, men det där var riktigt kast. Jag skulle sätta min synvinkel. Det var riktigt dåligt. Okej. Okay. Nice, jag blev rövad. Ah, shit. Jag spanar på dig nu. Shit. Det är lite folk lite överallt. Ja, ah, ser alltså. Det mycket skit här. Mm. Mycket bajs. Yes, ja, jag fick han. Fick du det? Ja, ah. Ah, jag vet inte om en till dock, men jag fick han som var. Okej. Okay. Du kör den här gången. Nej, okej, okay, Alfred kör. Nej, men jag vill köra. Jaha. Ja, men Alfred kör den. Ja, han är ju pro, kan vi säga. Alfred är pro. Ja. Men jag vill ha gunner ju. Ja men vilken... Ja, vänta jag hoppar ut då. Här kör. Va? Nej men sätt dig! Det är nästan fullt. Men det är typ... Nej men du spelar ja. Du ska vara gunner. Vänta, kör ska jag det? Okej, okay. Ska jag göra det? Så det är bestämt. Tack så mycket. Men vill du inte köra alls eller? Nej men jag springer och kör RPG-shots på tanks istället. Fuck that shit. Oh shit. Och han bred sig och missade. Shit. Hur kör han? Vet att det är. Oh shit. Var är alla? Jäklar! Gud vad laggat in. Jag ser det. Oh shit, what? Vad gör han? Alfred? What the fuck? Jag kan inte sikta på han. Shit, ja nu. Ja, oh, det är bara jag här inne. Det är bara jag här inne. Jag kanske borde ta kontrollen här kanske. Oh yes. Shit, jag drar härifrån nu. Shit. Oh shit, nej. Jag dog. Är det synd, men Alfred lever fortfarande så jag spanar. Nej, han dog. Men jag har en tank, Gör det. Jag spanar på det. Jag tänkte jag skulle köra på engineer nu kanske lite istället. Yes, måste på som en bra idé. Vi kanske borde fundera på att ta objektiven kanske. Nej, det låter som en bra idé. Jag tänkte att jag kan spränga han uppe på 50 cal. Någon annan gjorde det precis, lol. Kanske inte var jag, för jag fick ingen hitmarker. Men... Ska man det finns någonting att skjuta på? Någonstans. Jag tror jag är där uppe och står där. Ja, jag tror med det. Men kör in där i byggnaden, kan du göra? Nej, jag kan försöka. Okej, var beredd nu för att inte se C4 eller något. Ja, verkar runt. Där är en. Jag hitmarkar han. Ja, där. Vänta. Shit. Shit, en till. Shit. Ja, jag fick en. Okej, okay, nice. Oof. Shit. Shit, framför oss. Ja, ser det. Shit, nere. Jag går ner i tunneln. Okej, jag åker vidare. Shit, vilket dåligt vapen jag har. Shit, se upp för tanken där. Åh, jäkla, jag dog. Oh shit, jag dog, helvete. Det var ingen bra spelare där. Nej men ja. Det går helt okej igår för mig, fast du har fått noll. What? Du har fått ett men jag sköt ju igen med tanken. Var inte det ett kill då alltså? Kill, jag vet inte. Men vad är det för det?
Därför fick jag spana på Alfred nu. Ja, det var en bra idé. Jag tycker det alltså. Alltså gud, laggade hela tiden, men jag... Ja. Men tror jag, skämtar du, tror jag sålt nu i alla fall. Fastän att jag markerade engineer. Det är okej, jag börjar säga Alfred också nu, det är... Du kör inte så mycket med mig längre alltså. I'm sorry, I'm so sorry. Jag såg dem på kartan här uppe. Hur kunde jag ta assault när jag valde en engineer? Bytte du inte på leven? Whatever. Jag höll på att edita min engineer-klass hela tiden och så bara fick jag assault istället. Shit, jag hoppas min RPG-kill funkar. Det gjorde den inte. Jag går fram lite. Så många snipers överallt, herregud. Ja, jag ser det. Hey, har du health? Japp. Kan du ge mig lite? Stå still, min vän. Thank you. Thank you so very much. You're welcome. Okej, nu springer jag fram. Rush time. Yes, medkit ribbon. Nasty. I'm so great. Jag ser om jag kan... Oh shit. Oh shit, shit, shit. Se upp. För fasen. Oh shit, snipers. Snipers. Okej, men jag ska byta... Jag dog. Kommer du reviva mig? Kommer du reviva mig? Nej, jag kan inte. Jag kysser dig om du gör det. Ännu mindre då. Nej, inte alls skojar bara. Jag spanar på Lars här, eller vad han heter, Alfred. Alfred Lars, Mr. Yeah. Mr. Manly kan man också säga. Aha, han är okej. Mr. Manly. Men hur kunde han dö här borta då? Aha, han var på taket. Oj, shit. Yeah. Varför bytte till Recon nu när vi redan har gått fram? Nu får jag väl stå här och låtsas Recona. Varför bytte du till Recon? Men jag tar dem som står på huset. Smart. Yes. Alltså, vi kommer snart ta A, så att då vinner vi snart. Nice. What? Oh, den dog av den. Nej, vad? Vann vi nu eller? Nej, det tror jag inte. Jag tror jag har två kvar. Okej. Okay. Ja, jag dog samtidigt så allting bara stannade. Jag tror det var därför. Bara... Ja, vi vann! Nej, jag dog. Vi vann. Det går inte så bra för det. Du har inte fått så många kills än. Nej, inte så jättemånga har jag märkt. Men snart så kommer det. Kommer. Det kommer. Det kommer. Shit. Jag skulle kunna sätta... Nej, det skulle jag inte kunna... Åh! Oh! Kill him! With your bare hands. Yes! Oh, gud, första många... killet! Första killet! Jag är död, jag kan knifea han där. Kan du reviva mig så hade det varit snyggt. Men det... Kan du reviva mig så hade det varit bra. Men det... Jag kan planta först bara. Men du, skynda dig snälla. Nej, jag hann inte ens reviva. Jag är engineer. Ah, okej. Okay. Okay. Han är dum, jag tänkte inte på det, men... Smart. Åh, shit du. Där inne är inte ett roligt ställe. Nej, det är ganska många folk här. Det är många folk. Man säger så. Men det är ju ingen där, varför kasta en granat dit för? Knife att man fuckar. Shit, se upp nu, du kommer sprängas lite här. Kommer. Antagligen. Shit, jag dog. Jag kan reviva er båda två. Bitches! Help me! Varsågoda. Oh, thank you. Shit. Vi vinner nu. Vi gör det va? Jag tror det. Shit. Det gick ju bra det här. Ja, för mig är det asbra. Tror inte det. Vill du ta en till match eller? Ja, det kan vi göra. Okej, okay, nasty. Var det kort? Ja, det var den. Men gud, ja, det var den sannoliken. Ja, shit, det är en här, vänta. Shit, jag har så många här! Hjälp! Jag dog. Kom gärna och döda alla och reviva mig om du vill. Ja, jag ska spana på Alfred. Ja, han dog han med. Alltså, Alfred är typ vår spawn-ribbon. En liten spawn-ribbon med spawn-beacon. Okej. Okay. Men nu är han död. Vad vann vi nu? Jag vet inte. Nej, kanske två till, jag vet inte. Nej, det är nog inte. Vi vinner. Ah, jag ska inte fel håll, lol. Eller gör det? Nej. What? Var ska du? Jag vet inte. Det är jag någon... Ja, varför står du Russian deployant där borta för? Eller är det två stycken till? Kanske är det. Jo, men det är det nog. Hur kan... Nej, det är det inte, eller? Jo, jag tror det är det. Men nu är vi attackers här plötsligt. What? Det var vi hela tiden. Ja, det var. Jag vet inte. Nej, men de flyttade... Ja, men det var två stycken objektiv kvar. Det är bara att de spelar den här vinnarmusiken, så jag trodde vi skulle vinna. Nej, whatever. Ja, ja. Ja, men nu... Nu är i alla fall... Men vi har switchat team. Nej, det har vi inte. Har vi inte det? Nej, vi var inte defender. Shit, här var en tank. Jag har inte koll på det där. Så. Shit. Det är okej, sa du. Shit, okay. Du är en tank där. Oh shit, jag dog. Hur kunde... Jag sa att alltid när tanks skjuter på mig så dör jag alltid mer än vad de dör när jag skjuter på dem. Det låter surt. Ja, jag bara kutar här. Du får gärna spana på mig om du tycker det är kul. Ja, men det tycker jag inte. Men jag ska bara äta lite weakle, guys. Vad är HE?
Den kör vi på istället och sen kan vi ta vad är det här? Oh. Shit, vad långt borta är objektiven är. Jag har inte hunnit uppgradera min tank, så jag fortfarande de första grejerna, så jag har suttit till lite grejer. Okay. Fire Extreme Exquindish, vad ska man nu? Exquindisher! Exquindisher. Fire Exquindisher! Precis. Smart. Så här, maintenance, och sen tar vi och gör den blå, för alla gillar blå tanks. Yes, självklart. Yes. Okej, okay, så där nu. Nu spannar jag på där. Nice, det är massa folk här, men... Grenade time! Det var en bra idé. Testa också den idén. I know. No you don't. You don't know anything about me! You don't know shit! Åh, fick en! Fick två, nej jag skämtar bara. Fick bara en. Varför använder ni inte Ace 23? Åh, jag dog av en AK-12 va? Vänta, jag kan reviva dig. Var är du? Där är du. Där är jag. Stå still, eller sit, eller ja, du dör så du kan han inte. Håll in istället så får du mer poäng. Om ja, jo, jag kom på det, men jag är alltså rädd att det ska liksom ta slut på vad du fattar menar. Ja. Ja, men jag fick en medkit ribbon, och det är liksom, det är poängen med spelet liksom, så det. Ja, två medkit ribbons. Precis. Så är det nog. Sen kan man ta repair tool och den där tanken. Ja, det är en tank här, eller? Ja. Vad är du ens en gång? Du är den där borta? Men vad fasken, så kommer en annan support snubbe och tar han. What the fuck? Hur kan du vara där borta? Jag sprang ut. Jaha, du var inte så långt på. Jag tänkte vara över andra sidan av mappen någonting. Ja. Men ska vi ta arma nu kanske? Ja, det har jag gjort här. Smart. Okej, vi ska se. Ja, här var det ju lagom lugnt, kan vi säga. Jag går på B och plantar än så länge. Plantar du än så länge? Ja. Vad fasken? Shit. Oh god. Tog vi ju i alfa där, eller A, eller ja. Vad det heter. Både och egentligen. Smart. Men åh, jag dör. Åh, shit. Oh my god. Oh my god. Jag skulle kunna komma i revive, om det inte var massa skit i vägen. Det är okej. Okay. You don't have to do anything. Thank don't. You. Ja, hur kunde jag dö? Ja, okej. Okay. Banna bara på mig, det blir bra. Okay. Shit. Hur skulle här skulle mig höra? Jaha, men då så. Shit. Nu börjar den här musiken komma för mig här. Vad fan, jag dör hela tiden. Ta det lugnt, Filip, ta det lugnt. Men Kit dödar mig. Kit. Fucking Kit. Nej, no, han heter som Kit. Kit. Nästan Kitten, men tyvärr inte. Gör du seriös, eller? Jag kan inte spara någonstans förutom på dig. Och du, eller, vad heter Alfred. Han? Alfred heter han. Lars, Mr. Lars. Alfred heter han Lars, om han heter Alfred. Shit, jäkla. Die, motherfucker. Hör du. Jag kom på att jag inte hade någon rocket launch. Smart. Alltså sluta skjuta, jag tror att det är någon här. Jag bara nej. Åh, nice, han har en kärla. Och jag är gunner. Hur kan vi inte vinna än? Jag tror vi skulle göra det väl därför. Ja, vi har bara 25 killar kvar nu, så vi får nog ta och... Bara fixa det. Ja, men åkt här istället. Okej, okay, Alfred vet vad han gör. Han gör det. Det verkar som att han vet vad han gör. Look, going the bakväg. Smart! Sen... Åh, peppra! Ah! Upp för stegen! Trappan eller vad det är? Up for the stairs, motherfuckers! God, boys, nej, jag dog! Tully, revive mig! Jag kan inte, du ramlar ändå ner så jag kan inte göra någonting. Ja, du är inte ens... Ja, du är ass... vad heter det? Engineer heter det. Precis. Okej, vi plantar just nu. Okej, okay, jag spanar på dig nu. Ja, vi vann. Oh yeah! Nice, motherfucker! Vi tar en till match eller? Nej, alltså det räcker så. 15 minuter lagom. Men ja, men vad säger vi nu? Ja, det är din video. Ja, precis. Nej, men tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon om ni tyckte den var kul och så. Och dela den. Och kommentera. Så syns vi i någon annan video. Och nu ska vi här Smallafon och jag spela in en till video. Som han kommer lägga ut på sin kanal. Så yeah. Kolla den sen. Men det ja. Bra. Ja, så hej då! Ja, hej då!